Det var för att gå bredare slöjdutbildning egentligen. Jag var ju i första hand ville ju bli byggare, men bygg var inte riktigt min grej. Jag ville inte bli specifikt murare, utan då finsnickare eller möbelsnickare, det blir en bredare utbildning i längden, för sen får du gå på hus och hoppa på annat och börja gå till steget till att bygga hus istället. Så du blir som mer en verkstadssnickare efter det. Det är ju väldigt praktiskt, så att gillar man det praktiska så är det väldigt bra att gå den här linjen. Och är man intresserad av typ träslöjd, så är det ju typ som träslöjd fast lite mer komplicerat, och vi använder ju större maskiner, så att ja, det blir typ bättre. Det är ju bara det positivt med att du har teknikcollege, att du inte behöver gå natur eller teknik för att få den här, vad ska man säga, högskoleförberedande utbildningen. Du kan gå här och även ta till då extra poäng. Efter det utökas så behöver du inte gå komvux eller något annat. Utan då kan du direkt gå in och bara köra. Gå det du vill, om du vill bli polis, brandman, jag vet inte. Behöver du inte läsa på något ytterligare. Ja, jag är här bak och håller på och isolerar och ja, lite sånt. Mm. Och jag är på väglinjen i kurvan och isolerar. Ja, alltså här tycker jag det är bra, för ja. Alltså det är verkligen som att man liksom får komma ut i arbetslivet typ. Alltså man får verkligen pröva jobba på riktigt. Ja, det är intressant, utvecklande och ja, roligt. Mm. Om du vill komma in i byggindustrin, typ Lindbäcks eller annat, har du ganska stor chans om du kommer till typ oss. Träindustri just, det är lämpligt för den delen. Det ser väldigt bra ut. Det är ganska stor efterfrågan inom träbranschen. Och när man är kvinna också. Ja. Så det ser bra ut. Ja. Jag blev indragen till att bli CNC-operatör, så jag jobbar på mycket att köra CNC. Så har jag blivit specialiserad inom det. Och då har du väl kanske en större del att komma in på Trisco, eller om de Lindbäcks ska börja köra CNC, behöver de CNC-operatörer då? Stämning mellan lärare och elever positivt, glatt, så gott som hela tiden. Är det något bekymmer, det löser sig direkt. Men det är ett utvecklande program. Man lär sig mycket. Ingen är missnöjd som jag har hört eller märkt. Det är inget sånt. Så alla är som nöjda som kommer hit och går ut. Och lärarna tycker jag är jättebra. Och så, vi är ju inte så många. Så att det blir ju, man lär ju känna alla. Mm. Verkligen. Alltså det är bra linje. Ja. Och så har du ju ganska stor chans till att få jobb efter.